Jag undrar om man kan öppna till oss. Åh, nice! Vi invaderar! Jag vill sova här uppe. Åh nej, jag vill också sova här uppe. Vad gör jag? Vad gör du? Jag vet inte riktigt vad som har hänt. Alla bara tränger sig. Vilket mysigt pyjamasparty. Gud vad många som var här nu. Visste du att jag även säljer t-shirts och muggar? Gå in på Yume Merch för att hitta din egna Yume-tröja. Rackars bananer, man skulle behöva göra rent den här rackars poolen. Fontänen heter det då. Okej, vem är det som är utanför nu då? Ursäkta? Vem är det där? Okej, vi går ut här och kollar. Wow, en limo. Vad tusan är det här? Hej. Ja, okej. Okay. jag går väl in då och sätter mig. What? Vad är det här för någonting, mina vänner? Okej, okay, ja, man borde egentligen inte gå in i limbo bara så här random, men vi gör väl det då. Vart ska vi? Och så kör den här limbo och verkar inte vara så pratglad. Jag börjar bli lite nervös nu. Okej, okay, vänta en sekund här nu. What? Vad är det här för någonting? Vad är det här för någonting? Det är så två... Va? Tomu? 200 000... What? Vad är det här för någonting? Vad är det här för någonting? Jag fattar ingenting just nu. Vad är du för konstigt? Nej, vad är det här? Jag fattar ingenting just nu. Okej. Okay. Jag går väl in då. Vad är det här? Okej, okay, all right. Vart ska jag någonstans, tror ni? Vänta, vad är det här? Massa kakor och sånt? Grattis, Tommy! Grattis! Vad är det här för någonting? Det är en liten överraskning. Alltså, på riktigt? Ja. Vänta, vad är det här? Är det någon överraskningsfest eller? Ja, det är en överraskningsfest. Du skojar med mig. Nej, det är sant. Och nu har jag bjudit in alla till party också. Jag vill inte göra det innan. Alla skulle ju kunna äta upp allting innan. Här, Tommy, oh här får du sitta. Alltså, Yume, det är helt galet ju, okej? Vad är det här? Åh nej, är det presenter och grejer? Det här är din plats, Tommy. Det är bara du som får sitta där. Jag diggar den här alltså. Jag älskar att jag ser bilder på mig själv överallt. Vad vill du ha för någonting? Vad vill du ha? Vill du ha tårta? Vill du ha popcorn? Smoothie? Jag tar gärna tårta, tack. Vi tar så här, jag tar hela tårtan. Jag och Katty, eller det var Katty som gjorde en chokladtårta till dig. Oh! Enbart. Enbart för dig. Okej, okay. jag tar en portion här. Okej, okay. Och så trycker jag i mig den. Men alltså Yume, ja. Det här är helt galet ju. Har ni byggt allt det här? Har ni gjort det här för min skull bara? Ja, och det är ju för att du har fått 200 000. Alltså, jag måste fira det med att dansa på bordet här. Så är det bara... Åh, oh, det här är så bra. Varför äter ingenting någonting? Jag bara, jag ska ha grejer. Jag ska ha. Jag ska trycka i mig den här tårtan själv. Okej, okay, jag måste gå och ta någonting mer här. Jag med. De har donuts. Donuts, Tommy. Okej, okay, vart är då? Ooh, säg god dag. Det här är helt galet. Okej, okay, vi äter upp allting som finns här just nu. Ja, vi kommer få ont i magen. Alla bara trycker. Alltså Yume, jag stod hemma hos mig och höll på och tänkte göra om på min gård. Jag tänkte göra om min fontän och grejer. Och så kom det en limo så att jag skulle hoppa in. Jag var så himla fundersam. Du var såhär, det var en maffia eller någonting. Ja, jag hade inte ingenting att säga till om. Jag var lite orolig där. Ja, vet du ska få se här då. Här är det typ en jättefin fontän. Ser du vad coolt det är? Det är en sån fontän jag vill ha på min gård, tror jag. Ja, okay, då ska du hyra Katte och göra den. För det är hon som har gjort den. Den är jättefint gjord ju. Den är skitcool. Men nej. Au. Hörru Tova, vad gör du egentligen? Okej. Drunkna inte. Du måste ju till dansgolvet också. Vi måste ju typ. Vi måste ju ha liksom. Nu sätter jag på musik här, okej? Jajamän, jag är beredd. Yeah. Nu är det dags att dansa. Skip it up, skip it up, up. Okej, vi ändrar. Ja, vad bra. Det är någon som är DJ här, det är perfekt. Oj. Wow. Det är perfekt att det är mörkt ute nu också.
Verkligen. Alltså rackars Patrik. Nice. Okej, okay. See you. Ja. Jag måste tacka dig så jättemycket. Jag var inte beredd, och tack alla ni som kom hit. Det var jätteroligt ju att ni anordnade den här festen. Det är helt galet ju. Eller hur? Det är så coolt. Ja, men du ska veta en annan grej också. Titta här. Okej. Det är värsta vattenfallet här. Ooh. Men om man går in här bakom, det är lite hemligt. Finns okay, det en dörr det. Man kan gå in? What? Det är toalett här ju. Ja, i berget. Okej, okay, vad coolt. Och jag har typ färgkombinerat i alla fall toaletterna. Det är blått. Blå. Och så är det också. Precis. Nice doodle. Eller okay. Hur? Nu ska vi se här. Jag måste kolla hur det ser ut här. Oh, Tommy. Det är min alldeles egna låt. Ja. Det är min... Rackat på någon. Det är min förra introlåt. Där är ja, precis. Alltså gud, det här är så coolt. Okej, jag måste... Hur länge har du planerat det här, Yumi? Typ en vecka. Jag och Kette har byggt det tillsammans, som sagt var. Jag måste ta lite mer. Alltså, jag tar det sista... Nej, det var inte sista donuten. Okej, okay, jag tar lite popcorn nu. Ja. Åh, gud, jag är så hungrig. Jag har planerat verkligen hela dagen. Och jag har varit så nervös. Och äntligen... Äntligen får du visa det här för mig. Men då, är det ingen som har tagit tårtan än? Jag tar en portion. Jag tog en tårtbit. Ja, det minskar ju liksom inte. Dags att äta tårta. Oh, lyxigt. Här blir vi utdelade en massa dryck och grejer. Oh, nice. Vad tog du vägen, Tommy? Kolla ovanför dig. Men gud, sätt dig på din plats nu, Tommy. Okay, sätt okay, dig. Okay. Nu ska jag sjunga för dig. Okay. Grattis Tommy, grattis Tommy, grattis Tommy, grattis. Grattis med 200 000. Grattis! Okej, det är lugnt. Men du sjöng jättefint, men du kan lugna ner lite grann. Det var det vackraste jag hört. Okay. Ja, det hoppas jag. För nu har jag skämt ut mig för hela Sverige. Okej, okay, jag ska ta en tårtbit till här och lugna ner mig lite grann. Okej. Okay. Alltså, ja, men... gud, det här var så gott. Ja, Tommy, alltså jag har inte så mycket mer att typ erbjuda dig mer än att typ ta köra lite mer disco, äta lite mer gott. Det här är ju rackars bra, och som jag sa, det är jättekul att du bjöd över lite fans och följare. Ja, och, eller hur? Och allt det här, men nu får jag lite så här... prestationsångest. När du får 200 000 så måste jag göra något åt dig då. Jo, faktiskt. Men du. Nu måste du hålla tal för alla som har kommit hit. Okej, okay, jag ska hålla ett tal till alla. Jag ställer mig här på. Jag ska hålla tal. Okej? Okay? Jag vill bara berätta det för alla att kul att ni alla kom hit. Jag är Tobe, den coola som ni ser. Jag äter jättemycket tårta, så jag är lite ont i magen nu. Men... jag önskar er alla en fortsatt underbar kväll. Och att ni som håller på med YouTube också, att ni en dag också kommer upp till 200 000. Jag önskar er all lycka och tack. Nu måste jag gå på toa, för den där tårtan gjorde sitt med min mage. Vadå? Tommy, det kan inte vara så illa. Okay. Vadå, är det sant? Är det sant? Jag hann inte tårta. Men gud, Tommy, varann! Nej! Nej! Åh, gud vad äckligt. Nu måste vi riva allt det här. Nej, fy. Tommy, så kan du göra. Det var lite knas, det blev det. Mhm. Ja. Okej, okay, klockan är ju redan liksom morgon. Alltså, hur länge har vi inte gjort det här då? Hur länge har vi inte liksom festat? Ja, det har varit en väldigt lång fest. Vi blir trött. Kolla hur slut alla är. De luktar illa och de är trötta. Ja, vi har inte sovit på jättelänge. Ska vi alla gå in i det här huset och sova eller? Ja, vi gör det. Vi går till isbjörnen. Isbjörnen är faktiskt på festen. Jag undrar om man kan öppna till oss. Åh, nice! Vi invaderar! Jag ska sova här uppe. Åh nej, jag vill också sova här uppe. Vad gör jag? Vad gör du? Jag vet inte riktigt vad som har hänt. Alla bara tränger sig. Vilket mysigt pyjamasparty. Gud vad många som var här nu. Precis, okej. Hörrni, ni får ha det så himla bra, så ska vi fortsätta vårt pyjamasparty. Hejdå på er. Bye bye.